Poor Cinderella. Can think of it. Every time she finds a minute, that's the time when they begin it. Cinderella, Cinderella, Cinderella. Cinderella. Den flyger ner och fastnar i lavan. Som vanligt. Make the fire, fix the breakfast, wash the dishes, do the mopping, and the sweeping, and the dusting. They always keep her hopping. She go around in circles till she very, very dizzy. Still they holler, keep her busy, Cinderella. Yeah, keep her busy. En grej, Scott, jag kommer ju inte att stå inne på min liv på början nu, för då blir jag också knockbackad. Det är väl 30 sekunder någonting innan första kommer, så du kan ju banka en 15 i alla fall. Ja, jag försöker. Ja, 10-15, kan ju lägga några sanders och hoppas. Men som sagt, min liv ska ta det fruktansvärt lågt i början här. Förhoppningsvis blir inte Myggis pushbackad på första. Åh jävla kul, min addon visar faktiskt submergen också nu. Jag tränger inte klockan. Skitbra, skrik till när 20 sekunder kvar. Kommer snart en knockback, tror jag. Ja, backa bak, backa bak! Ja, han flög inte. Bra. Jag såg fan inte den visste förra gången. Det kanske var för långt ifrån för att den skulle trigga. Ja, kan ju hända faktiskt att det var det. Vad är det där för jävla ädom? Eller fan av? Nature Enemy Cast bara. Jag fan också. Kan jag höra Resist Totem? Vad fan? Varför var jag där? Nu fick jag en. Jag fick Air Totem. Någon måste jag ha bossmodden på. Jag har bossmodden på. Alltid på rights, bara bossmodden. Det är ju ingen som reportar nu. Åh, jag helvete den jag. Promota någon snabbt. Jo, det blev promota. 5 sekunder. Ja, jag får inte det. Vad du flög! Skrik i väntan, det händer någonting. Jag kan skriva. Jag ser en knockback om 24. Jag åkte ju på knockback. Alltså, jag får vara. Jag får ingen message. Jag får ingenting. Jag kan skrika. Jag skriker när det är 10 sekunder. Säg när det är 5, säg när det är 5 sekunder. Varningen för mig. Jag är jättebuggad. Jag har honom på en helt annan skala. Ja, 5, 5, 5. Nu fick jag med den också. Ja, nu kom den. Pushbackat. Ta det lugnt då, ta det lugnt. Ja, jag har inte aggro. Våra stora warlocks. Inga fler på dö nu. 30 sekunder till Sons. Var beredd på Sons nu, killar. Fokus. 20. Spring, spring, spring. Alla kuta av. Kommer en noise över 5 sekunder. Bilda mur här. Helvete, jag flög. Följa med. 5 sekunder kvar. Pushbackat. 2 sekunder, 1 sekund, nu kommer de. Jag måste ha en heal. Nu får han ner på. Fucking stycken sans mot mig. Ja, jag står och tankar en här nere i varje fall. Jag har 2 på mig, heal, heal, heal! Du får en heal, jag har det. 1 minut kvar till sub. Ragnaros kommer tillbaka. Alltså, har vi mer folk som healar Morphas och Myggis? För jag kommer få slut på mana om jag ska så spamma på båda. Ja, alltså... Ja, healteamen eller grupp 1 och grupp 2 ska healas. De ska inte heala någon annan. Ja, jag spammar med slut på mana. Jag är inte Leif där bara för att han vill heala utan jag är... Fortsätt fokusera nu.
Två kvar. 40 sekunder kvar till Ragnaros. Kom igen nu, fokus, fokus, där har vi. Fortsätt fokus. 30 sekunder. Alltså, damage, hjälp till här, för helvete. Alltså, kom ner och döda dem, stå inte där uppe. Fort nu, måste ut och döda dem. 20 sekunder. Så, 20 sekunder, kom igen där. Max fokus nu, max fokus. Ut ur spotten. 15. Alltså, fan, han har börjat igen. Steffa död. Han börjar nu. Det händer väl den sista zonen. Ja, han börjar den sista zonen. Jag blir bortflugen åt helvete. Kom igen nu, fokusera. Surya dog precis utanför range på kombatresset också. Push back. Oj, knockback. Ta det lugnt. Ah, snyggt där tillbaka nu. Kom igen nu, kom igen nu, fokusera. Jag måste stå och regga lite mana så jag får tårt på mig så skitsamt. Mygget blir sista. Små tanksam. Ni är på lågt HP pottar eller någonting, ni måste upp på HP. Ni får inte dö. Fire pot allt. Fire pot vad som helst. Ja, ta en ny fireball. Argir måste närmare etar, han är out of range. Argir närmare. Akta knockback nu. Molgar. Måste mer DPS. Han nådde inte dig, Tell. Måste mer DPS. Mer med därmed nu, kom igen, kom igen, kom igen. 25%. Vad fan händer, Ingrid? Träffa ner honom nu, kom igen. Nu går det fort, det är bra, fortsätt rätt. Akta knockback. Akta knockbacken. Mygget slög, mygget slög. Akta nu. Okej, okay, kör på, jag har han. Allt ni har nu. Mygget har honom igen. Pressa allt ni har. Allt ni har. Stenhårt. Dregan agro, dregan agro. Akta knockback nu snart. På med en varsin Shadward Pain, präster. Alla dots för fan, kör på. 15. Så ja, så ska det se ut. Jag kör hårt nu, Astro. Kom igen nu. Det sista. Tryck, allting kan. Nu är det vinnare, 10%, ner med honom nu. Fort som fan. 9%. Aldrig bäst vi har. Skit i sand som de spånar. Ni måste pressa. De 20 sista står bara att slå. Kom igen nu, 6%. Spring inte de 20 nu. Spring inte på 20. Pressa bara, det är 4%. 4%, kom igen, där har vi. 3. Kom igen. 3%. Hårdare, hårdare, hårdare. 2. 3%. Kör på, kör på. 1%. 1%. Kör bara. Pressa, pressa, pressa. Pressa där med. Ja! Nej. Alltså han är inte bra. 1%. Kör på, kör på. Överlev, överlev! Ni måste överleva! Banish allt vad ni har. Kom igen. Fan vad jobbigt. Banisha, banisha! Kom ner här nere, banisha! Banisha! Det bästa inte, det går inte. Banisha istället, Wine. Det går inte. Ner med Myggis! Ner med tankspotten för fan, banisha! Kom igen, överlev bara de här 90 sekunderna, sen pressa den sista procenten. Fan! Ner till tankspotten för fan! Hilla morfas! Nej, agroven, ta bort den! Ja, dog jag. Nej, dog jag också. Ja, det där är ju förfärligt. Kom igen nu, Fear och Banish igen, bara! Vi behöver inte döda dem! Assista på någon av Fear och Banish! Håll dem borta! 30 sekunder! Klicka pot, mana pot som ni har det. Warlock, som ni har mana. Det är 30 sekunder, pot, för fan överlev! 30 sekunder som all DPS på Ragnaros! Alla går på 20 sekunder! Han har 4000 HP. Kom ner till på 10, 15. Fear och allt, fear banning. 15! Se till att hålla sans borta. 10. Jag fattar fan ingenting, men bra, kom igen efter nu, att fem. Han kör nu upp igen. Kom igen nu, all DPS, all DPS! All DPS!